Prata lite om MySQL då, eller vad jag har hört, eller ska egentligen heta MySQL eftersom den är döpt efter Måns dotter som hette My. Vad det är, det är en mer traditionell klient-server-databashanterare. Nu kör jag både klienten och servern på min dator här. Det är ingenting som säger att man måste ha två olika datorer, men det är två olika program som körs. MySQL, som jag kommer att uttala det, är väl egentligen mest känd för att den är gratis eller fri mjukvara, som betyder egentligen mer än bara gratis. Den finns i flera versioner. Jag vet inte om ni hörde att Oracle, som är tillverkare av en annan stor databas, har köpt upp MySQL. Och de erbjuder, och det var ändå så tidigare, att det fanns flera versioner. Dels gratisversionen som heter Community Edition. Och ett antal versioner, Standard Edition, Enterprise Edition och Cluster Center Grade Edition, som kostar upp till $10,000 att köpa. Då är det å andra sidan så att då får man support. Det får man inte på gratisversionen, utan då får man klara sig själv. Eller med hjälp av allehanda resurser på webben och så. För att MySQL är en väldigt spridd databas. Det är många som använder det, och många webbplatser använder. Så att det finns folk som kan systemet. Den version som jag kör nu på min dator heter, det kan vi kolla om man skriver MySQL-version, och så heter den 5.1.61. Den senaste som man kan ladda ner heter 5.5.28. I alla fall i gratisversionen. Och vi ska titta lite på hur det funkar här. Det finns grafiska gränssnitt mot MySQL också, men jag har nu valt att köra rent textbaserat. Jag hittar min lapp där jag hade skrivit hur man loggar in. Jo. Jag skriver MySQL för att starta klienten, och så ska jag ge ett lösenord. Jag ska tala om att jag använder användaren root, och så ska jag koppla upp mot testbasen, heter den databasen. Jag skriver ett lösenord. Och nu heter det inte listtables, utan det heter showtables som jag för. Ja, då kan jag se vilka tabeller jag hade. Det råkade vara avdelningar av personer. Och i det här gränssnittet nu så kan jag precis som vanligt skriva select from avdelning, och sen trycker jag tab, så fyller den i att det var avdelningen, för det måste vara det här. Så hade vi lite avdelningar, och vi hade lite personer som vi kunde göra select stjärna från, så ni känner ju igen vanlig SQL. En sak som man kan tänka på just i samband med MySQL, det är att åtminstone i vissa versioner, om man kör på Linux och så skriver jag select stjärna från personer med litet p, så funkar inte det, för att tabellen heter personer med stort p. Mimer till exempel bryr sig inte om stora och små bokstäver, men det gjorde den här. Vi kan slänga de här två tabellerna som jag har. Droptable personer och droptable avdelningar, så ska vi skapa dem på nytt sen med vanliga sådana här create table-kommandon i SQL. Och för att inte behöva skriva saker för många olika gånger, så ska jag starta en editor här som gör att jag kan skriva lite text i ett fönster och spara det. För att skapa en tabell, ja, create table, vi kan ju börja med avdelningar igen, som jag just tog bort. Nummer som är ett integer och primary key. Namn som är varchar 10 till exempel. Och hade vi tidigare någonting på avdelningen? Jag tror inte det, så att vi säger bara så här. Det får bara vänta där. Och ja, för att göra det lätt för mig så kan du bara klistra in det här i den där. Och då skapades tabellen, och körde jag kommandot create table. Och gör jag nu select stjärna från avdelningar, ja,
det är ju tomt till att börja med. Så jag får lägga in någon lämplig avdelning här. Och jag skriver kommando det här andra fönstret. Jag skriver insert into avdelningar. Values. Values avdelning 1. Den får heta data. Och jag kan göra några ytterligare avdelningar här. Nummer 2 och nummer 3. Nummer 2 får också vara en dataavdelning och nummer 3 får vara avdelningen för städning då. Så då klistrar jag in de här kommandona. Jag skapar dataavdelningen, jag skapar den andra dataavdelningen och jag skapar städavdelningen. Nu kan jag skriva select stjärna från avdelningen. Då ska de dyka upp där igen. Lite utanför. Ja, jättebra. Och så kan vi göra tabellen personer då, som jobbar på avdelningen. Och nu håller jag på att klippa och klistra upp igen här så jag inte behöver skriva så mycket. Create table personer. Även där har vi nummer som är primary key och vi har ett namn. Och sen kan vi låta personerna jobba på avdelningarna så att jag skriver arbetsplats som också är integer. Ja. Låt oss börja med att skriva references. Ni vet att foreign key kan man skriva på två olika sätt. Antingen skriver man foreign key på en liksom egen rad eller, ska jag säga. Eller så skriver jag bara references, avdelningar, nummer på det här viset. Och så ska vi se om MySQL klarar den här syntaxen. Ja, det är bra att skapa den tabellen. Och så kan vi stoppa in lite personer här som jobbar på avdelningen. Jag tänker mig att jag insert into personer nummer 1 Ali som jobbar på avdelning 2 kan vi säga. Och sen kan vi ha nummer person nummer 2 Bob som också jobbar på avdelning 2. Och vi kan ha en person nummer 3 Cecilia. Som kanske jobbar på avdelning 1. Och så lägger vi in de personerna. Alltså på en gång kan vi ge som kommando. Ja, jättebra. Och för att testa så kan jag försöka lägga in en person till med nummer 3. Som heter Kurt. Ja, nu borde det ju få ett fel här för att jag har ju sagt att integer primary key. Och jag har redan en person nummer 1. Och mycket riktigt. Duplicate entry 3. Full key primary. Ja, det gick inte att lägga in för att det var brott mot primär. Men, vad händer nu om jag försöker lägga in en person nummer 4, Demir, som jobbar på avdelning 7? Det finns ju ingen avdelning 7. Nu borde vi ju egentligen få ett fel. För att jag har ju sagt att arbetsplats refererar till avdelningar nummer. Så vad händer nu om man lägger in en person som jobbar på avdelning 7. Ja, det gick bra. Alltså nu har jag select stjärna från personer. Jag har en person med arbetsplats på avdelning 7. Men tittar jag på avdelningen här nu, det finns ingen avdelning 7. Det var ju lite dumt. Och det visar att man får se upp lite grann vad man gör i olika databashanteringar. För det är inte alltid det funkar precis som man har tänkt sig. Det är nämligen så här att MySQL kan lagra sina data internt på med olika metoder eller olika sätt att lagra tabellerna internt. Olika engines pratar man. Och det som är default i alla fall när man kör Linux, där funkar inte referensintegritetsegenskap. Så jag får lägga till en liten kommentar eller en liten extra grej här. Engine lika med InnoDB. Jag ska spara tabellerna som InnoDB-tabeller. Det är ett litet annat sparformat som gör att det funkar. Och då får jag ta bort de här två tabellerna som jag har. Drop table avdelningar, drop table personer. Och sen får jag skapa dem på nytt. Men som väl är så har jag ju all texten här så det är bara att ösa in alltihopa. En gång till, klick. Och då kan man skriva select stjärna från
personer. Och select stjärna från avdelningar. Ja, okej, okay, så långt. Och så prövar vi att lägga in den här personen med 4 då, som jobbar på en avdelning som inte finns. Och än en gång så gick det allt för bra att göra det. Finns ingen avdelning 7, men nu finns det en person. Nej, så. Nu finns det en person som jobbar på avdelning 4. Det var också lite dumt. Visar sig då att om jag skriver referensintegritet på det här viset som jag gjorde nu, med bara arbetsplatsintegrerade references avdelningen, ja, då funkar det inte med referensintegritet. Däremot, om jag skriver det på en egen rad på det här viset, alltså arbetsplatsintegrerade, komma, foreign key, arbetsplats, references avdelningen, om jag gör på det viset, då kommer det att funka. Så att jag tar och droppar mina tabeller en gång till. Droppar tabellen avdelningar. Droppar tabellen personer. Och så skapar jag med samma kommando som jag hade här då. Tabellen avdelningar och lägger in lite saker. Jag skapar tabellen personer och så ska jag alldeles strax lägga in lite personer i den tabellen. Jag tar de 3 första. Så. Och nu så skriver jag då select stjärna från personer, ja då har vi 3 personer. Och sen från avdelningar, ja då har vi avdelning. Och nu försöker jag lägga in person 4 som jobbar på den här avdelningen som inte finns. Och då så, nu så till sist så fick jag då ett felmeddelande när jag försökte göra det. Cannot add or update bla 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 på grund av foreign key constraint. Så att det funkade inte som jag kanske hade väntat mig redan från början, utan jag fick göra lite specialgrejer här. Jag fick ange att det var inom DB som tabellerna skulle lagras internt som, och sen var jag tvungen att skriva foreign key explicit. Men jag fick inget fel med det med den och sånt, utan det bara blev så här. Den svalde syntaxen som jag skrev förut. Och det var ju kanske lite dumt för mig. Vi kan prova och visa lite transaktioner också. Vi kommer ihåg det här med att man kan jobba mot databasen flera personer eller flera program samtidigt. Och jag tar fram ett fönster till här. Och så loggar jag in i samma databas med samma kommando här. Och nu kan jag titta på tabellen personer kan vi ta här. Tror jag. Varför gick inte det? Select för att jag beskriva från. Så, ja, vi ser att även i det här fönstret så är det samma tabell personer. Och lägger jag in en ny person, select into personer, values 4 David. Som jobbar på avdelning 3 med 2 eller. Ja. Då syns det där. Och även här nu, om jag gör select stjärna från person, ja, så dyker David upp där också. För att det är ju samma databas och samma tabeller som vi gör från 2 olika fönster. Och standarden, om man inte skriver något annat, det är att varje sats jag skriver in, till exempel varje select-sats på det här viset, är en egen transaktion. Men jag kan, som jag sagt, gruppera ihop flera stycken. Jag kan skriva start transaction här. Inte start transaction, start transaction. Och jag kan skriva start transaction här också. Då har jag liksom 2 transaktioner. Jag kan titta på, ja, fortfarande så är ju innehållet i tabellen samma. Och jag kan nu här då börja lägga in nya personer. Nummer 4 kan jag inte lägga in, jag kan lägga in nummer 5 som heter någonting på E. E. Erik, får man säga.
Så. Då syns jag ju i den transaktionen. Men tittar jag i den andra transaktionen. Ja, titta nu. Har den inte dykt upp? För jag har inte gjort commit här än så länge. Så att den finns inte riktigt i databasen. Däremot, om jag skriver commit här. Då har det spottat. Så är det den andra transaktionen som jag har igång nu. Ja, jag måste skriva commit här också för att avsluta. Annars har jag liksom min egen lilla version av det. Nu dök det. Och jag kan starta en ny transaktion där. Och jag startar en ny transaktion där. Och så lägger jag in ytterligare en person. Nu har vi nummer 6. Som får heta någonting på F. Och sen här borta försöker jag också göra select stjärna från personer. Ja, det finns ingen nummer 6 vad jag vet. Här på den här sidan så finns det ju en person nummer 6. För att den är inlagd i den transaktionen. Här borta försöker jag nu lägga in en annan person nummer 6. Som inte heter Fabian utan som heter Falco kan man säga. Och vad händer nu då? Jo, nu står det still. För jag försökte lägga in något, men i den här tabellen här så har jag låst, kan man säga, nummer 6. Jag har ju lagt in den nummer 6, så får jag lägga in en nummer 6 här också. Ja, det går ju inte. Men eftersom nummer 6 inte är committad än, så måste den här vänta och se vad som händer i den här transaktionen. Så den står här och väntar för att det är lås på nummer 6. Och det som kan hända nu är antingen att jag skriver rollback på den här första transaktionen. Då ändrar jag ju tillbaka. Jag tar bort min nummer 6. Då kommer jag kunna lägga in nummer 6. Eller så ytterligare en sak som kan hända är att man väntar så länge så att det blir timeout där. Det blev det. Det jag hade tänkt skulle vara det andra som kunde hända. Det var att man gjorde commit här. Då skulle den här transaktionen upptäcka att nu går det inte att göra något här för att nu har det dykt upp en nummer 6. Vi testar och gör samma sak en gång till här. Jag gör rollback så att nummer 6 försvinner. Och så startar jag en transaction och så gör jag insert nummer 6. Select stjärna från personer och så gör jag start transaction här. Select stjärna från personer och så försöker jag lägga in nummer 6. Och sen är det som förut att vi står och väntar. Och nu gör jag commit här. Och så fort jag gjort commit på den ena transaktionen. Då får jag ett felmeddelande från den andra. Att det finns redan en person nummer 6. Och det är alltså först när den här har committat. Så att nummer 6 är synlig för den andra transaktionen. Det är först då som den kan se att nummer 6 faktiskt redan finns. Och då kan den köra. Fram till dess så stod den och väntade på låset. Och fick alltså timeout till 6. Så ni ser att transaktioner kan stå och vänta och även avbrytas. Vi ska se om vi kanske kan åstadkomma den något också. Jag gör rollback om det var någonting i dom där och jag committar. Så att jag startar en transaktion här och jag startar en transaktion här. Och så ska vi se vad som händer om jag lägger in någonting i persontabellen. Jag lägger in nummer 7. Guillermo. Select stjärna från personer. Ja. Och sen i avdelningstabellen tror jag det är. Så lägger jag in avdelning 4 hade vi i. Den får heta transport. Så. Select stjärna från avdelningar. Den nya avdelningen syns i den tabellen. Eller i den transaktionen. Men inte i den andra. Och om jag tittar på personer i den här då, så ska den nyinlagda Guillermo inte synas. Och så gör jag insert into avdelningar här. Jag försöker lägga in en
avdelning 4 som får heta Smurfavdelningen. Och i den här så ska du lägga in en person nummer 7. Och då kommer transaktionerna stå och vänta på varandra. Nummer 7, George. Och han stavar lite. Och då får vi se, för nu ska alltså transaktionerna egentligen vänta på varandra. Och vad händer då? Ja, där avbröts det direkt. Deadlock found when trying to get lock. Ja, den försökte alltså få ett lås på en annan transaktion som redan stod. Den här transaktionen försökte få ett lås, men den där transaktionen hade redan låst så att då får den vänta. Men så upptäcker datorlåshanteraren direkt att den här stod och väntade på den transaktionen. Alltså väntar de på varandra och kommer aldrig kunna köra vidare. Det är det som är deadlock. Och då avbröt den. Den behövde inte ha någon timeout eller något sånt, utan direkt så såg den. Ja, den tittade på hur de väntade på varandra, såg att de väntade på varandra. Och alltså avbröt den där transaktionen. Och då kunde ju den där köra vidare, för att låset som den hade släpptes och så kunde den köra klart. Och så kan jag, inte där utan där kan jag skriva commit. Så är det, transaktion. Okej. Då har vi sett lite grann av MySQL. Vi ser att det är ju en vanlig databashantering med vanlig SQL. Det är sin egen lilla SQL-dialekt som skiljer sig lite grann från Mimer. Men grundfrågor, select, färden från avdelning och så, ser precis likadana. Och man kan göra joinar och yttre joinar, man kan göra implicita joinar och aggregatfunktioner. Allt det här vanliga som finns i vanlig SQL. Och vi tog också tillfället i akt nu att visa lite på transaktioner och den låt och sånt. Under vi hade MySQL igår. Frågor på det? Då tror jag egentligen att jag är klar med skolatiska frågor på det. Om jag hade något mer så skulle jag säga. Och förstås, MySQL, jag hade kunnat demonstrera den på Windows också, för den finns ju till alla möjliga operativsystem. Okej, då är vi klara med den där. Och, jag skulle kunna prata om det här med normalformen, för att vi hade den här uppgiften och lämnade in den nyligen. Nu har inte jag tittat på era rapporter som jag har gått in och lämnat dem vidare till Pontus. Jag kan inte riktigt säga vad ni har gjort för fel. Jag skulle kunna spekulera lite i vad ni skulle kunna göra, men det vet inte riktigt. Det känns lite farligt. Jag tror att vi sparar det. Och så får ni ställa frågor om ni har någonting att fråga om. Till exempel om man är SQL eller något annat. Ja, det är som det brukar bli. Det blir vi får väl göra så här att vi anser oss klara och får gå på rast fram tills programmeringskursen börjar sen i kvart över tre. Okej, slut.